Hej, jag heter Martin och jag är ultralöpare. I min serie av lite kortare filmer om prylarna på och utanför löparspåret så är det idag dags för att snacka om mina tankar kring kläder. Häng med! Jag gissar att nästan alla som springer redan har kläder. Så det är väl kanske inte så mycket att orda om. Jag tror att de flesta också har provat sig fram och hittat kläder man gillar. Men jag tänkte bara kort dra lite om mina klädval och varför jag gör de valen jag gör. Och framförallt då när det kommer till ultra och riktigt långa pass. Och den viktigaste faktorn när man väljer kläder för ultra och springa långt, det är att undvika saker som kan skava. Det innebär att välja material som fraktar bort fukt från kroppen så man inte är för blöt längst in. För det orsakar ofta skav. När hud skaver mot hud blir det mycket värre när det är blött. Det innebär också att hitta rätt passform. Det är också naturligtvis kläder efter väder. Vid kallt väder får man ha mer kläder än vid varmt väder. Det säger sig självt. Det kan vara värt att starta lite kall. Det är absolut inte fel för man vet ju att man kommer bli varmare med tiden. Men därmed inte säga att man ska vara för kall. För kalla stela muskler, de har lättare att gå sönder än varma, mjuka muskler. Precis som vid vandring och andra aktiviteter så förespråkar jag lager på lager. Fördelen med det är att man kan skala av lager och ta på lager efterhand som temperaturen ändras. För under ultralopp så är det stor chans att den temperaturen du startar i inte är samma temperatur som du kommer ha under hela loppet och gå i mål i. Till exempel Kullamannen startar på kvällen. Det är lite kyligt, men det är som absolut kallast innan gryningen många gånger. Så man kan räkna med att behöva ta av sig lite när man blivit varm, men sen behöva ta på sig innan gryningen. Och då är det bra med lager på lager. Och även att ha bra överdragskläder som är vindtäta. För vindtätt material skyddar väldigt mycket. Så en vindtät regnjacka och ett par hyfsat bra regnbyxor skyddar mycket. Jag har både jacka och byxor i extremt lätta material. Och de skyddar kanske inte superbra vid regn alla gånger. Men de håller den hyfsat varm. Och i och med att de är lite vindtäta så stoppar de den kyliga vinden. Och det håller uppe temperaturen en hel del, vilket ändå gör det behagligt att springa i. Regnar det mycket kan man även fundera på poncho. Jag provade lite poncho under hubben. Men en augustidag där det var regn och sol om vartannat så var kanske poncho inte helt rätt val. Det blev alldeles för varm. Det kanske viktigaste klädesplagget vid traillöpning och ultralopp är ju sockarna. Jag använder oftast vanliga enkla träningssockar. Men jag har börjat prova lite tåsockar från en Gingy som har fack för varje individuell tå. Vilket ska hjälpa till att undvika blåsor på fötterna. Men om man ska springa med det så rekommenderar jag också att man tränar ordentligt med det. Jag tycker inte riktigt jag har vant mig vid det än. Jag har inte heller hittat någon modell med lagom tjocklek. Jag tycker de är antingen alldeles för tunna eller alldeles för tjocka de jag har hittat. Sen har jag också vadslivs eller långa kompressionsstrumpor så att det går upp över hela vaden. Det där är väl lite kontroversiellt fram och tillbaka om vad det passar. Jag började med det en gång för att jag hade problem med vaderna. Och det skyddar ju även mot lite brännässlor och taggar och annat när man springer igenom snår. Så jag tycker det är rätt gött att ha det. Och jag har inte sett några större nackdelar med att ha det. Så varför inte liksom. Det funkar för mig. Det är vad jag kan säga. När det blir kallt på vintern så vill man ju kanske gärna ha långbyxor på sig. Det hjälper ju också det här att jag har långa strumpor eller sleeves och ett par lite längre tights som går ner. Det gör att det bara är knäna egentligen som är nakna, men när det blir riktigt kallt så blir man ju kall även där om. Ja, och då är det långa tights som gäller. Men jag upptäckte att jag har problem med långa tights. Att de gärna drar neråt. Jag vet inte om det beror på att jag har ganska stora vader där ofta långa tights sitter tight. Men det gör att det drar neråt. Det gör att de börjar hänga lite i grenen. Och det orsakar ett skav i grenen som ger problem på långa rundor. Så det jag gör för att undvika det är faktiskt att jag har korta tights under. Så jag har ett par korta tight åtsittande, gärna kompressionstights under som då sitter bra. Och så kan de långa tightsen, om de drar ner och skaver lite i grenen, då skaver de mot de kortare tightsen istället. Vilket ger mig mycket, mycket mindre skav i grenen. Och när vi pratar lager på lager och storlekar så jag vill gärna ha mindre storlek, inte för små men absolut inte för stora heller, kläder närmast huden. Och när jag bara har t-shirt eller så eller långa tröjor så har jag gärna en tight och gärna kompression.
Men det gäller närmast kroppen. När jag har lager på lager och har något utanpå, så får det gärna vara lite större. Kanske att om jag har tights på tights, att ingenting hänger och sladdrar, kan vara en fördel. Men när jag har överdragsbyxor och en överdragsjacka får de gärna vara en storlek för stora. För det gör det lättare att ta på sig dem utanpå. Och framförallt byxorna är sköna om de är stora nog att kunna dra på sig utan att ta av sig på skorna. För det underlättar ju mycket. Jag gillar ju även att ha någon form av huvudbonad på mig när jag springer. Idag är det lite soligt och har jag gärna hatt. Regnar det så har jag också gärna hatt eller keps. Skydda mot regnet, skydda mot solen, skugga mig så jag inte blir så bränd. Är det kallare eller om det är lite mer molnigt så har jag gärna en buff på huvudet. Den kan dels fällas ner som ett pannband, men den kan också fällas över som en mössa. Jag springer sällan i tjock mössa för jag tycker det blir alldeles för varmt för mig. Året om kan jag ha buff. Antingen enkel eller dubbelvikt kan man också ha den. Det är oftast över öronen när det blir kallast. Ja, det var väl allt jag hade att säga om kläder. Jag gillar att ha kläder på mig. Ja, jag har inga speciella favoritmärken när det gäller kläder. Jag ska köpa kläder som sitter bra och som passar. Planerar man att springa långt ut på kläder på tävling, så spring långt i dem på träning först. Med det ska jag ta och springa hem. Och tack för att du tittat. Vill du se fler sådana här videos, tryck på gilla-knappen. Tycker du om mina filmer så tryck på prenumerera-knappen om du inte redan har gjort det. Har du något speciellt du vill att jag pratar om i min serie om prylarna på utanför banan, så skriv en kommentar så ska jag se vad jag kan göra.